sitt långt fram på mattan. Placera fötterna tätt ihop och låt knäna falla ut lite lätt i sidan. Andas in genom näsan och ut genom munnen. Långa, djupa andetag. Om det känns bättre kan du också välja att andas in och ut genom näsan. Andas in och sträck igenom ryggen. När du andas ut, runda ryggen och vänd blicken inåt. Andas in och sträck upp igen. Och när du andas ut, tänk på att dra naveln inåt mot ryggraden. Fortsätt att arbeta så. Långa, djupa andetag. Tänk på att inte pressa hakan ner emot bröstet. Sträck ut benen framför dig. Rulla hela vägen ner, kota för kota. Och ligg ner på mattan. Sänk hakan och låt fingrarna vandra ner så långt som möjligt. Håll fötterna tätt ihop och låt tårna falla ut i sidan. Fortsätt att andas hela tiden. På varje utandning, dra in naveln tillbaka mot ryggraden och aktivera spänning i magmuskulaturen. Andas in och lyft höger arm. Andas ut, för armen bak in mot örat. För armen tillbaka när du andas in och sänk armen när du andas ut. Byt till vänster arm, andas in, lyft upp. Andas ut, för armen bakåt. Lyft tillbaka upp när du andas in och sänk när du andas ut. Upprepa en gång till på höger och vänster arm. Lyft bägge armarna, andas in. För armarna bakåt, andas ut. Andas in, lyft tillbaka upp. Och sänk, andas ut. Upprepa en gång till. Tänk på att dra naveln inåt mot ryggraden när du för armarna bakåt och andas ut. Slappna av i axlarna när du sänker armarna. Andas in och lyft armarna upp och för handflatorna mot varandra, andas ut. Öppna armarna ut till sidan när du andas in och för ihop armarna när du andas ut. Upprepa en gång till. Sträck armarna upp mot tak. Andas in och låt fingrarna sträva upp emot tak. Andas ut och sänk axlarna ner. Upprepa en gång till. För armarna tillbaka ner på mattan. Dra sakta upp höger ben till knät, andas in, sträck ut. Flexa foten, andas ut och sänk benet tillbaka ner. Byt till vänster fot. Andas in, förläng ut. Flexa foten, andas ut och sänk ner. Upprepa en gång till. Placera bägge fötterna ner på mattan och lyft upp hälarna. Andas in och för knäna åt ena sidan. Andas ut på vägen tillbaka. Andas in över till andra sidan. Andas ut på vägen tillbaka. Upprepa en gång till. Tänk på att hålla ihop knäna och fortsätta att andas. Dra upp bägge benen mot bröstet och sträck upp benen. Böj sakta under benen ner.
Andas in, sträck upp. Andas ut och sänk. Upprepa 2 gånger till. Avsluta med att dra in knäna mot bröstet. Nästa övning kallas för de 100. Du kan variera din belastning genom benens placering. Föreställ dig att du studsar en boll under händerna. Sträck upp bägge benen och för hälarna mot varandra. Lyft upp armarna ifrån mattan ett par centimeter. Ta ett djupt andetag in. Andas ut, lyft upp överkroppen, vänd blicken inåt. Aktivera små kraftfulla rörelser i de 100. Andas in 2, 3, 4, 5. Andas ut 2, 3, 4, 5. Fortsätt att andas in och ut på 5. Om du vill öka belastningen sänker du benen. Om du spänner i nacken kan du lägga ner huvudet eller lägga en kudde under huvudet. Avsluta med att dra in benen mot bröstet och vila. I nästa övning rullar vi upp och ner. Föreställ dig hur kroppen formar en C-kurva när du kommer upp. Sträck ut benen längs mattan. Andas in och lyft armarna upp. Andas ut, armarna går ner in till öronen. Andas in, rulla upp. Andas ut, runda ryggen, blicken ner emot benen. Andas in för att börja rulla tillbaka ner. Andas ut, armarna ner in mot öronen. Fortsätt att rulla upp och ner. Tänk på att behålla rundad rygg när du kommer upp. Och aktivera andningen hela tiden. Var försiktig så att du inte pressar hakan ner mot bröstet. Varje gång du andas ut, dra in naveln, aktivera center. Om det blir för tungt kan du även böja benen och hålla händerna som stöd på baksida av låren. Avsluta med att lägga dig ner på mattan. I nästa övning jobbar vi med bencirklar. 5 cirklar åt ena hållet och 5 cirklar åt andra hållet. Lägg ner bägge benen på mattan. Och dra sakta upp höger ben, sträck upp benet och rotera hälen inåt. Börja dina cirklar inåt, neråt och tillbaka. Andas in när du börjar din cirkel, andas ut när du avslutar den. Tänk på att hålla höften så stilla som möjligt. Och aktivera din andning. Byt sakta håll. Andas in, börja utåt ifrån kroppen. Andas ut när du avslutar cirkeln. Dra in naveln varje gång du andas ut. Sänk benet ner mot mattan. Sträck
Sträck upp vänster ben och rotera hälen inåt. Börja cirkla tvärs över kroppen neråt och tillbaka. Andas in när du börjar din cirkel. Andas ut på vägen tillbaka. Fortsätt att cirkla. Andas in och andas ut. Byt håll. Andas in, börja utifrån kroppen neråt och tillbaka när du andas ut. Tänk på att aktivera magen varje gång du andas ut. Avsluta med att sänka benet ner mot mattan. Nästa övning heter rulla som en boll. Tänk på att hålla ryggen rundad och blicken in mot kroppen. Sätt dig långt fram på mattan och lyft upp fötterna. Runda ryggen och vänd blicken inåt. Håll händerna som stöd på ovansidan av fötterna. Andas in och ut hela tiden. Välj att sitta kvar i balans eller aktivera rullande boll. Andas in när du rullar tillbaka. Andas ut på vägen upp. Håll ryggen rundad hela tiden. Om det känns lättare kan du hålla händerna som stöd under knäna. Sätt ner fötterna på mattan och sträck igenom ryggen. Kom lite längre tillbaka på mattan och sträck på benen. Lyft upp armarna framför kroppen. Avsluta med att rulla hela vägen ner. I nästa övning aktiverar vi magmusklerna. Du kan öka belastningen genom att sänka benet eller minska belastningen genom att höja benet. Dra sakta upp bägge benen och sträck upp underbenen. Dra höger ben ner mot bröstet och sänk vänster ben. Placera höger hand på utsidan av foten och vänster hand nedanför knät. Lyft upp överkroppen. Andas in och byt. Andas ut. Andas in. Andas ut. Fortsätt så. Dra in naveln varje gång du andas ut. Vi avslutar med 10 små snabba. 1, 2, 3, 4. Andas in. Ut. Fortsätt så. Och dra sakta in bägge benen och slappna av. Ta ett djupt andetag in. När du andas ut, lyft upp. Andas in, sträck ut armar och ben. Andas ut när du för armarna tillbaka. Fortsätt att jobba så. Andas in när du förlänger ut. Andas ut när du för tillbaka. Långa, djupa andetag. Om du vill minska belastningen lyfter du benen högre upp. Lägg sakta ner huvudet mot mattan och slappna av. Lägg ner armarna längs sidan och sträck upp benen. Lyft upp över kroppen. För höger ben in mot kroppen och händerna bakom benet. Andas in och byt på 2. Andas ut. Andas in, andas ut och fortsätt så. Du kan även böja benen lite om det känns bättre.
Vi avslutar med 10 snabba. 1, 2, andas in, andas ut och fortsätt så. Dra in bägge benen mot bröstet och lägg ner huvudet. Placera händerna som stöd bakom huvudet och lyft upp överkroppen. Sträck benen, rotera hälarna inåt. Andas in och sänk benen ner. Andas ut på vägen upp. Fortsätt att jobba så. Långa, djupa andetag. För att öka belastningen sänker du benen så långt ner som möjligt. För att minska belastningen kan du hålla benen högre upp. Dra in naveln varje gång du andas ut. Avsluta med att dra benen in mot bröstet och lägga ner huvudet. Fortsätt att andas. I nästa övning för vi överkroppen från sida till sida. Tänk på att inte föra ihop armbågarna. Sträck upp bägge benen. Placera händerna som stöd bakom huvudet och sänk höger ben in mot bröstet och vänster ben ner. Rotera till ena sidan, andas in, andas ut, håll kvar. Andas in och byt, andas ut, håll kvar. Fortsätt arbeta så. Tänk på att inte dra ihop armbågarna utan istället öppna upp. Blicka ut över den bakre armbågen när du roterar. Och släpp inte andningen. Vi avslutar med 10 snabba. Andas in, andas ut och 3, 4. Fortsätt så. Avsluta med att dra in bägge benen mot bröstet och vila. Placera benen framför dig, höftbredd isär, armarna framåt och tårna uppåt. Andas in och sträck igenom ryggen. När du andas ut, runda ryggen och vänd blicken neråt. Andas in, sträck upp. Andas ut och känn hur du drar naveln inåt bakåt. Fortsätt så. Avsluta med att rulla tillbaka ner på mattan. I nästa övning ligger vi på mage. Tänk på att förlänga arm och ben innan du lyfter upp. Lyft upp motsatt arm och ben och sänk. Andas in när du lyfter, andas ut när du sänker. Fortsätt så. Byt mellan höger och vänster. Tänk på att dra in naveln varje gång du andas ut och sänker ner. Känn att du även aktiverar ryggen när du lyfter armen. Slappna av. Lyft upp både armar och ben, blicken ner mot mattan. Aktivera små rörelser.
Andas in 2, 3, 4, 5. Andas ut 2, 3, 4, 5. Fortsätt så. Avsluta genom att vila på mattan. Kom sakta upp och häng tillbaka på knäna med armarna långt fram. Kom upp och rulla axlarna framåt, uppåt, bakåt. Vänd dig sedan om och sitt med fötterna höftbredd isär, armarna ut i sidan. Andas in och för överkroppen åt ena sidan. Andas ut på 3, 1, 2, 3. Andas in, fyll lungorna med luft, kom över till andra sidan. Andas ut på 3. Fortsätt så. Låt lillfingret sträva efter att komma så nära lilltån som möjligt. Känn även att den bakre armen drar dig lite lätt bakåt. Sänk axlarna. Avsluta med att föra ihop benen. Och rulla tillbaka ner på mattan. I nästa moment arbetar vi med 4 olika benövningar. Tänk på att placera benen långt fram på mattan, hälarna är roterade mot varandra och hålla handen som stöd framför kroppen. Placera benen i framkant på mattan, hälarna mot varandra, lyft upp övre benet. Låt det undre benet lyfta upp när du andas in och sänk när du andas ut. Fortsätt att jobba så. Låt handen framför kroppen hjälpa till som stöd. Och varje gång du andas ut aktiverar du center. Tänk att du drar naveln inåt. Sänk det övre benet ner och vila en stund. Lyft bägge benen upp när du andas in. Sänk när du andas ut. Hälarna är roterade mot varandra. Ibland kan det vara ett extra stöd att ha en liten filt under höften. Släpp inte fokus på att andas in och ut i varje rörelse. Andas in och lyft benet högre upp. Flexa foten när du går ner och andas ut. Lyft upp, andas in och andas ut på vägen ner. Fortsätt så. Lyft bara benet så högt upp som det känns bekvämt. Och vila. Om du behöver kan du skaka loss benet lite emellan övningarna. Lyft upp det övre benet till höfthöjd. Andas in och sparka fram på 2. Andas ut, förläng benet bakåt. Fortsätt så. Låt handen framför kroppen hjälpa till att motverka rörelse i höften. Andas in när du går fram med benet. Andas ut på vägen tillbaka. Avsluta genom att rulla över på mage.
Lägg händerna ner på mattan. För isär benen och vänd hälarna mot varandra. Lyft upp benen och för ihop hälarna. Andas in 2, 3, 4, 5. Andas ut 2, 3, 4, 5. Andas in 2, 3, 4, 5. Andas ut 2, 3, 4, 5. Och vila. Kom hela vägen upp och häng tillbaka på knäna. Rulla upp. Och byt sida. Lyft upp övre benet till höfthöjd. Låt det underbenet komma upp när du andas in och sänk när du andas ut. Fortsätt så. Tänk på att aktivera andningen varje gång du andas ut. Dra in naveln och spänn lite i magmusklerna. Sänk övre benet ner och vila. Lyft upp bägge benen när du andas in och sänk när du andas ut. Tänk på känslan av att förlänga benet utåt uppåt innan du lyfter. Släpp inte fokus på andetagen in och ut. Vila en stund. Lyft benet hela vägen upp, andas in och flexa foten när du sänker, andas ut. Fortsätt så. Var noga med att hälarna är roterade mot varandra. Och vila. Lyft upp det övre benet i höfthöjd. För benet framåt, andas in. Och förläng bakåt, andas ut. Fortsätt så. En liten pulserande rörelse på två när du kommer fram. Och en långsam rörelse när du går tillbaka. Sänk det övre benet ner och rulla över på mage. Lägg ner huvudet på händerna. Slappna av i ryggen. Placera armarna längs kroppen, handflatorna uppåt. Lägg huvudet till ena sidan. Lyft upp underbenen på två, andas in och förläng ut, andas ut. Lägg ner huvudet på andra sidan när du andas in. Lyft upp överkroppen när du andas ut. Fortsätt så. Låt händerna ta tag på baksidan av kroppen och hjälpa överkroppen lite uppåt. Lägg ner överkroppen mot mattan.
placera armbågarna under axlarna och händerna i mattan. För ihop fötterna tätt ihop. Sätt i tårna och lyft upp magen ifrån mattan. Behåll knäna i mattan. Om du vill avancera, lyft upp knäna ifrån mattan och kom till en rak kroppslinje. Fokusera blicken ner mot mattan och fortsätt att andas. Placera knäna i mattan och häng långt tillbaka med armarna framför kroppen. Avsluta med att rulla hela vägen upp och föra axlarna framåt, uppåt och bakåt. I nästa övning sitter du långt fram på mattan och jobbar i balans. Tänk på att hålla ryggen så rak som möjligt. Fokusera blicken framåt och hålla fötterna höftbredd isär. Sitt upp på mattan och lyft upp fötterna. Placera tummarna på insidan och fingrarna på utsidan av fötterna. Sträck upp benet, andas in. Sänk benet när du andas ut. Lyft upp andra benet, andas in. Och sänk när du andas ut. Fortsätt så. Du kan även hålla benet lite lätt böjt om det känns bättre. Om du föredrar kan du också sitta helt stilla med benen och bara jobba i balans. Om du vill avancera sträcker du upp bägge benen. Håll blicken riktad framåt och andas hela tiden. Kom sakta ner med benen. Sätt ner fötterna och sträck igenom ryggen. Placera fotsulorna ihop och låt händerna ta tag på utsidan av fötterna. Lyft upp fötterna ifrån mattan och hitta balansen. Runda ryggen lite mjukt. Välj om du vill sitta kvar i balans eller gå vidare genom att rulla som en boll, men slå ihop fötterna 3 gånger. Andas in 1, 2, 3. Andas ut 1, 2, 3. Fortsätt så. Kom ihåg att behålla ryggen rundad hela tiden. Avsluta genom att sätta ner fötterna på mattan. Och sträcka igenom ryggen. Sträck ut benen och rulla ner kota för kota till liggande position. Vila en stund. Dra sakta upp ett ben i taget. Koppla ihop fötterna. Andas in och när du andas ut, kom upp. Sätt dig i skräddarställning. Lägg händerna på knäna. Rulla axlarna framåt, uppåt, andas in och bakåt, andas ut. En gång till, rulla framåt, uppåt, andas in och bak, andas ut. Låt huvudet falla åt ena sidan. Håll handen mjukt på huvudet och byt sida. Andas hela tiden.